Så nästa veckas schema då, så att säga. Det börjar dra ihop sig för examination på riktigt. Ja, det har varit i alla fall förut också. Ja. Muntlig examination. Muntlig examination, examinationsuppgift 2 började det bli dags för. Och det är ju redan på måndag. Ja, och deadline när vi spelar in det här. Ja. Har redan passerat. Ja. Och när ni tittar på det här också, för vi har ju deadline. Vi lägger deadline lite tidigare nu för vi har haft lite problem. Och vi fortsätter ha lite problem med beteendet kring att boka upp sig på tider. Saken är, vi vill ju inte att ni bokar upp er på en examinationstid om ni inte är färdiga med uppgiften. Och det är för att vi vet av erfarenhet att vi blir stående med en massa tomma examinationstider för att studenter inte dyker upp helt enkelt. Ja. Så det är därför vi har det här systemet att man gör en release när man är klar och så bokar man en tid. Och nu tittar vi när deadlinen är slut då, alltså nu. Om man har bokat en tid och inte gjort en release, alternativt bokat en tid och gjort en release på någonting som inte är färdigt, så kommer vi att meddela er på e-post att ni får sikta in på omexaminationstillfället. Ja, sen är inte bara det vi kommer att göra troligtvis. Vi kommer att stänga reporna också så man inte kan skriva till dem, va? Ja, vi får väl se. Jag vet inte riktigt, men vi har diskuterat det. Lite handpåläggning där då i så fall. Men vi kan ju se, det kan ju... Men tanken är att den kod man lämnar in för examination, det gör man när deadlinen är. Och sen är det den koden man examineras på. Det blir speciellt påtagligt nu när vi har en deadline på en fredag och examinationen måndag, tisdag. Men, så är det. Vi kan väl börja titta på lite var vi befinner oss. Oj, nu är skärmen trillat ner där, men det gör inte så mycket. Just det, inför examination brukar vi ha peer instruction. Inför den här examinationen så har... jag åkte ju till Paris. Ja. Och det gjorde ju inte jag för att äta... sniglar. Åt jag sniglar, men jag åkte inte dit på nöjesresa direkt, utan... Jag var ju där med jobbet och vi har letat lite samarbeten som jag tror att till och med ni som läser den här kursen kommer att dra nytta av redan nästa år, hoppas jag. Och det har ju ställt till det något galet i mitt schema och tryckt ihop saker, och vi har inte bara den här kursen att ta hänsyn till. Så att den här peer instruction, den fick inte plats någonstans. Så jag har gjort som så att under peer instructions nu då, så ligger den här första peer instructionen ute, och då har jag helt enkelt lagt ut frågorna här. Och ja, ni får ju använda det här hur ni vill. Det här är ju givetvis bra frågor att titta igenom och ha koll på. För det visar ju lite vilken typ av frågor vi kommer att ha på examinationen. Det är kanske inte exakt samma fråga givetvis. Men det ger ändå en bild av detta. Längst ner så finns rättningsmall som ni kan använda. Vi missar diskussionen där, för ni kanske inte håller med. Håller ni inte med, och ni har ett väl bra argument för det, så kan det mycket väl vara som så att ni är helt rätt ute. Vill ni då få lite mer på fötterna, så kan ni använda den här inspelningen från 2 år sedan, där ni kan gå in och så kan ni söka er fram till där vi kör den här uppgiften då, till exempel 18 här, och så kan ni titta på vad som sades kring där om ni är osäkra. Det är inte säkert att ni behöver titta på hela inspelningen liksom, utan ni kan ju använda den lite som ett verktyg då. Men gå igenom de där frågorna. Jag tror att ni har nytta av det inför den muntliga här nu då på måndag. Det är väl det som ligger i pipen, va? När man känner sig, alltså man får ju jättegärna börja med examinationsuppgift 3, och vi vet att det är redan några som har gjort det för att det var problem med API-nyckeln där, va? Ja, jag har varit inne och fixat till det. Ja, och du har löst det så att man... Nej. Ja, det... Där, kom. Ja, jag ska inte visa den. Jo. Ja, det kan jag. Eller inte. Ja, just det kanske du inte ska göra. Nej, eftersom det ligger på tuben. Så det var ju dumt. Men. Är du inloggad? Ja, jag är inloggad. Det är därför ni måste vara inloggade för att se den där API-nyckeln helt enkelt. Då dyker den upp. Det där handlar mer om att vi vill inte att hela världen använder vår WebSocket-server för kommunikation. Det blir liksom lite dumt. Där har ni också en deadline, va? Och det observerar den 15 klockan 12 även där. Så håll lite koll på det.
Ni kommer att tända upp den här. Ni går och börjar med den, även om den är utgråad just nu, så kan ni börja med den precis när ni vill. Den där har kört så många år, så att det ska inte vara några konstigheter. Och det finns väl lite inspelningar runt omkring den här också som man definitivt ska ta del av? Ja, eller? Typ. Det kan ju vara väldigt, väldigt vettigt att titta på min sån här demo av den där först och främst. Ibland så dyker det upp lite frågor nämligen på Slack om vad är det här för någonting, vad ska man göra för någonting. Ja, oops, titta på den, ja. Det var några år sedan, typ 2013 eller något, men 15 står det ju faktiskt där, så det var inte så länge sedan. Samma problem, men helt annorlunda tekniker får lösa. Ja, precis. Ja, vi har faktiskt, utvecklingen har gått framåt, att använda webbkomponenter på den här är ju klart att föredra och kommer att förenkla det för er, så att det skulle jag i alla fall rekommendera på den här. Titta på den, läs igenom alla kraven. Och det här är egentligen, det här är vanlig studieteknik. Det handlar ju inte bara om den här kursen. Men min erfarenhet är att det är väldigt få som faktiskt försöker sätta sig in i uppgiften innan man börjar. Och man straffas ju alltid. Jo, så är det. Alltså, läs uppgiften, reflektera lite över den, fundera på vad ni ska göra, rita lite på papper, ta det lugnt. Börja alltid så. Gör inte så att ni bara börjar läsa det första. Ja, jag ska analysera det. Ja, nu var det inte bra med det. Men, hur stor man skulle göra. Det här första, jag ska skapa en sån och så gör ni det. Liksom. Alltså läs igenom allt, bilda er en uppfattning och sen så börjar ni fundera på hur ni ska strukturera upp det. Också, bara så här basic tips, men det kanske känns självklart, men det är tyvärr inte det. Alltså, functional requirements, alltså vi har ett antal funktionella krav. Det här är alltså krav på hur applikation ska fungera. Läs igenom dem. Och jag har till och med sett, och det är ju alldeles utmärkt, någon som har kopierat de här, lagt dem i en readme-fil och sagt kryssrutor bredvid. Och sen allt eftersom har man checkat av dem. Så att man ser att man faktiskt uppfyller kraven. Det är faktiskt som så gör jag typ när jag examinerar med uppgiften. Ja, och checka av krav för krav för krav. Ja. Icke-funktionella krav, det är sådant som inte direkt kanske rör applikationen som sådan. Alltså att ni ska kunna uppvisa en Git-historik, ni ska följa kodstandarden, ni ska använda er av JSDoc, det står preferably där, ni ska det, ni ska ändra den formuleringen, ni ska använda JSDoc. Applikationen ska vara visuellt tilltalande, det är jättesvårt att svara på givetvis. Men försök anstränga lite så att säga. Vi kan väl säga som så här att standard CSS, om jag ska uttrycka mig, den är inte tilltalande. Nej, alltså den här klassiska liksom, utan gör någonting så att det ser lite prydligt ut. Det är ju det som gör det roligare att jobba med den här uppgiften. Och koden ska vara organiserad i moduler och ni ska ha minst 4 moduler. Ja, och det här är alltså egenskrivna typer eller egenskrivna moduler, ska jag säga, för det behöver inte vara typer, men det kommer att vara typer. Men ni ska ha 4 moduler, ska det här vara uppdelat i minst. Många kommer att ha fler såklart, men det är bara för att det här är verkligen inte en uppgift man ska skriva i en fil. Nej. Det lämpar sig inte överhuvudtaget. Men tänk gärna, även om det står ett krav här att ni kan använda webbkomponenter, så tänk webbkomponenter, för det underlättar. Men det är, nu är vi lite förväg. Nu ska vi fokusera på examination 2 här. Vi kommer att som sagt börja dra igång de här examinationerna på måndag då. Många funderar redan nu på examination. Ja, eftersom det är långt ifrån alla som har registrera sig. Det är bara drygt 40 har jag för mig då, som har registrerat sig, och det är ändå 113 som är registrerade i, som helhet på kursen, så det är några till. Ja. Då är det omexamination i januari som jag. Ja. Det finns inte en förmiddag fram till jul ledig. Nej. Och julafton i alla fall får man väl dricka glögg och äta pepparkakor, tänker jag. Det. Så 8:e i första förmiddagen den 8:e i första kommer vi att boka in i ett schema till omexamination av den här uppgiften. Den första uppgiften, examinationsuppgiften, den lämnar nu innan ni är klara, och Anton har hjälpt oss där att gå igenom och titta, och ni har säkert fått feedback på issues där i era repositorier, och jag har rapporterat in poäng och sådär. Vi kommer givetvis fortsätta övervaka där och se när det dyker in fler uppgifter. Och det är väl mer eller mindre en kontinuerlig examination av den uppgiften. Ja. När vi har tid eller alternativ så tittar vi på det som har kommit in. Ja. Har vi något mer nu då? Vi har haft föreläsningar här. Vad händer nästa vecka? Ja, då måste jag börja prata om offline och spar, tror jag. Nej, eller är det nästa vecka? Jo, det är det nog. Herregud, ska man hinna med allt? Det är fredag där. Jo. Ja. Jag har en föreläsning på torsdag, då ska vi prata offline och spa. Mm.
Och det är alltså det som är introduktionen till den tredje examinationsuppgiften. Yep. Även om den här examinationsuppgift 2 i mångt och mycket också kanske för de flesta i alla fall blir en sparapplikation. Men... Mm. Så det ska vi göra. Optimering och accessibility. De här två sista är lite mer, kanske ingenting ni har direkt jättenytta av. Alltså den tredje applikationen, tredje examinationsuppgiften kan man göra med det vi vet nu. Ja. Så att det är inga konstigheter. Men vill man kanske testa lite nya tekniker och så är det sådant vi kommer att prata om på kommande föreläsningar. Mm. Jag kommer att ta upp service workers bland annat nästa föreläsning, vilket är ganska intressant område. Mm. Har du något mer att säga? Nej. Nej. Då tackar vi för idag. Tack för idag.